vara något mer utav den här varan, tror jag. Nej, så där kan det bli bryggeri. Jag har ju aldrig fallit för varken snaps eller öl eller sådär, så att... jag tycker det smakar blä, men jag har ju tvingats på att man säger, smaka nu då, den här snapsen har du inte testat, eller den här ölen måste du testa. Står man där nu, midsommar efter man, men jag smakar lite då. Och så bjuder man på värsta grimasen. Bara... folk blir inte provocerade av det, att du inte... Ja, men alltså, jag är ju inte nykterist, men jag tycker inte det är speciellt gott. Men jag tycker det är spännande med olika smaker. Men just... jag har liksom inte fallit för de här snapsarna och de här ölarna vid midsommarbordet. Det är inte så att jag... Oh, ja, det här var fantastiskt. Så man, det, är ju, det här är jättegott. Och det andra är lite blä snarare. Midsommar, det är ju inte alltid så här brålvarmt på midsommar. Nej. Nej. Då är, alltså, folkdräkt är ju grymt bra. Du har inte det på dig idag, jag tror nästan det. Men jag har faktiskt en dräkt hemma och den brukar jag ha på mig på midsommar. Men det kändes liksom inte riktigt... Jag förväntade mig inte knätofsar och en dräkt på dig heller, så att den blev hemma. Min mamma är från Västerbotten och har en jättefin dräkt. Alltså folkdräkter är ju vansinnigt tjusiga och vackra. Och man vill bara gå igenom från topp till tå, va? Människan har på sig. Jo, men det är också lite roligt för att alla detaljerna på dräkterna betyder ju olika saker. Och bara i Vansbro kommun så tror jag att vi har minst 4 stycken olika dräkter. Jag ska ha en bjudning idag och fundera på om jag ska ha bygdedräkten eller inte. Jag tror inte de gästerna som kommer att ha det på sig. Men när passar det att ha en sån här fin dräkt? Hej! Folkdräkt kan du ha i stort sett jämt. På vilken tillställning som helst. Om det är bröllop, begravning, Nobelfesten. Står det frack så har du högtidsdräkt och då kan du kan alltså bära dräkt där. Då är man aldrig fel. Du är aldrig fel med dräkt. Så det finns ju oerhört många variationer. Och framförallt i Dalarna. I Vansbro kommun där vi är nu så har vi 3 socknar. Och här har vi 4 olika dräkter. Mm, jag ser det står ett helt gäng här med vackra modeller. Ja, du får berätta, Kajsa. Ja, här har vi då 2 stycken par från Järna socken som det heter då. Mickis i högtidsdräkten, den med svart förkläde, rosa blommor på. Bredvid dem har vi vardagsdräkten Järna, yllekjol, lite murrigare färger. Finnmarksdräkten, vår nyaste dräkt här, den kommer från början på 80-talet. Mycket inspiration från Värmlands Orsas Finnmark. Sen har vi Nåsdräkten, där har vi mycket blommor. Mycket rött, mycket blommor, mycket broderat. Den här flätan nere på kjolen är väldigt karaktäristisk för just Nåsdräkten. Och sen har vi Äppelbo då. Vardagsdräkten, den lite mer nertonade, inga blommor, yllekjol. Och Härdasdräkten, mycket, mycket mer rött. Och de har ju den här karaktäristiska bröstlappen på sitt väst. Då. Sen har du tagit med dig lite mössor också. Här har vi lite olika symbolik i de här mössorna. I början, om man skulle visa om man var singel, så flätade man håret med röda band. Det visar på att du var ogift. När man började fläta håret med vita, lite olika är det mellan de olika socknarna, men vita och röda och blåa band kunde man fläta i. Det visar på att man var gift. Det är lite en tyst kontaktannons. Precis. Ja. Men idag är det ju vanligare att man bär en vit mössa när man är gift. Mm. Och sen den blommiga ofta när man är singel. Du, de här banden, symboliserar de här något speciellt? Ja, banden kom ju från att du hade dem i håret från början och sen sattes de på mössan istället. Så det här kunde ju vara sånt som man hade med som fästman och gav sin fästmö band i gåva till exempel. Den här pryskan, den här är ju... Som de har på sidan här. Ja, det där jag funderar. Ja. Varför gömmer man pryskan för? Man gömmer den för att du ska bli lite nyfiken på vad jag har sytt för någonting. Jaha. Ja, så då ska man dit och glutta lite under förklätt. Man ska göra de andra kullorna lite nyfikna på vad man har på med. Broderat. Och sömarbetet visar ju också på, är du duktig och sy så kanske du lockar med dig lite mer. Där ser man, för jag har alltid klätt med fel, men jag har alltid tagit fram den för jag tycker den är så fin. Ja. Men det har gjort den ska vara lite gömd. Mm. Mm. Och så har du lite smycken här också. De traditionella ringarna, ja. Man hade dem som smycken under till exempel bröllopet så kunde det vara så att 3
fingrar skulle vara klädda med såna här silverringar för att signalera att man var rik. Att få vara på den stora, feta midsommarfesten, det är status. Och det är det som gör att jag tycker att midsommarafton är en ganska svår helg jämfört med jul. För att där är det också många som blir ensamma, lämnade utanför familjerna. Så. Men midsommar är värre, för att där är det fler som blir lämnade utanför. Det är för att det är så löst i bolinerna. Det finns ingen klassisk, man vet inte vem man ska fira midsommar med. Och då blir det den här coola festen. Som alla vill gå på och som jag nästan aldrig fick gå på. Någon gång har jag varit där. Men jag har framförallt känt för alla de som inte fick gå på den. Det coola och det roliga med den här festen är att jag firar den med er. Den här midsommaraftonen. Som är fantastiskt trevligt. Men framförallt att jag firar det med alla ensamma människor. Som kanske bara har tv nu. Men då måste jag bara kontra att midsommarafton, man kan ju också bjuda in vänner på ett mycket, det är ett lättsammare forum. Och när jag till exempel är på campingen då och man ser folk som inte alls är familj samlas och ett långt, stort långbord och firar tillsammans och det är så himla glatt och man kan inte namnen på hälften av dem. Nej. Och så börjar det liksom bli mer och mer party mot kvällen. Då känns det som att ja, men, det här är en bra högtid för det är lättare att bjuda in dem som kanske inte har någon. Eller så. Men så för mig är också midsommarafton en högtid verkligen där man kan vara inbjuden även om man inte är familj. Och det så känns det för mig. Men så tycker jag också att det är som exempelvis på Gammelgården då, att gammal som ung går dit. Att man tar sällskap och man är där i några timmar tillsammans och sen så kan man dra sig undan. Man har ändå fått vara med. Det tycker jag är härligt. Men, och det är det som är det lite fina med midsommar. När det är nu då äntligen sommar och ljust i det här landet så kan man ju vara ute och springa på andra människor och gå till den här gården eller var man nu är någonstans. Vid jul gör man ju inte det. Det är ju mer slutet liksom, slutna sällskap som firar. Det är därför det är så skönt just midsommar. Hör ni musiken? Nu får vi ta ett paus i ätande så får ni följa med mig. En sista bara. En sista tunga. Det var så gott. Vintern strimor sönder vittrar och själen släpper sitt hårda tag. Trädet sitter trasten och kvittrar. Sjunger in denna nya dag. Den milda vinden ger mig tröst. Lättar upp knuten i mitt bröst. Vi hamnade här. Två liv går isär. Jag vinner en vän, men
trevligt. Och ha nu en riktigt fin midsommarkväll. Vi kommer att gå fortsatt och dansa ett tag till här innan det är dags för efterrätten. Glad midsommar. En rätt nybliven tradition i Downton Abbey. Säsong 4 sänder vi på nytt imorgon.